Har mamma babymagen? Ja. Har mamma stor mage? Ja. Klarar det till babyn kommer ut? Ja. Jag måste säga något till baby. Vad säger du något till babyn? Ja. Är det en guttebaby eller en jentebaby som ligger i magen? Gutten. Säker? Ja. Så du ska ha en lillebror? Ja. Det blir kjekt.